Nåd och frid. Idag blir det lite militärhistoria igen. Jag menar, jag är ju gammal officer så ränderna går ju liksom aldrig ur på fullständigt. Historia har alltid intresserat mig, men kanske inte så mycket militärhistoria, men det här är ju faktiskt historien om det land jag bor i, Lettland. Det här är ett utsiktstorn som jag och min fru precis har klättrat upp i. Kan man inte tro, va? Jag ser väl ganska oberörd ut, eller hur? Och det här utsiktstornet är idag ett sånt här brandbevakningstorn. De här tornen finns lite överallt i Lettland. När det är riktigt torrt, rött läge, brandrisk, då har de dygnet runt bevakning härifrån. Med optisk bevakning, alltså det sitter någon här uppe och tittar ut över nejden. Den här platsen ligger väster om Daugava. Och i november 1919 så var det ett stort slag här i Riga under det lettiska frihetskriget. Och det slaget var huvudsakligen på andra sidan Daugava. Och Daugava ligger bakom mig här. Ni ser kanske kranarna här bakom. Någonstans borde de synas. Och här var alltså kommandoposten. Härifrån ledde striden. Var en kulle som är kanske inte så märkvärdigt hög, men för att vara Lettland så är det i alla fall en kulle 16 meter hög, eller tror jag den är. Och här var kommandoplatsen då. Det här tornet jag står i, det fanns ju naturligtvis inte på den tiden, utan det är ett modernt påfund. Så det är en ganska spektakulär utsikt här som ni ser. Även om det är mycket skog så är det faktiskt Riga man ser bakom mig här i fjärran. Och som jag sa tidigare så är Daugava här då. Och i detta hållet så är Rigabukten. Man ser lite blått vatten där. Och vårt hus det är här bakom mig. Syns med någonstans i fjärran. Det här är en härlig promenad på ungefär 8 kilometer som vi brukar ta ibland. Antingen cyklar vi runt eller också går vi som vi gör idag. Och går i Guds underbara skapelse och njuter av den i fulla drag tillsammans. Jag och min hustru. Då har ni fått lite militärhistoria. Jag lägger in lite beskrivande text, lite historia i beskrivningsfältet så kan den som är intresserad läsa. Nåd och frid.